Det ska komma upp en Sofia-bild här. Där. Nej. Ja, var det klart. Men här har hon. Har vi henne här. Sofia. Vi har ju som sagt målat med väldigt breda penseldrag här på morgonen. Och nu ska vi prata om vad näringsfriheten innebar rent konkret för människorna som levde under den tiden. Jag tänker att jag ska hålla koll på tiden lite också. Och jag heter då Rita Feldman och jobbar på Centrum för näringslivshistoria. Och jag ska prata om Sofia Gumelius. Som ni kanske vet så var det så att rent formellt har kvinnor varit exkluderade från den politiska arenan under många år. Den allmänna rösträtten, den klubbades igenom först 1919. Och det är först 1921 som kvinnorna kunde utöva sin rätt att rösta. Så Sverige var väldigt sena på bollen med det. Men en rättighet som vi var tidiga med är ju näringsfriheten som vi firar här idag. Och det är alltså det faktum att kvinnor och män kunde starta egna företag. Och det redan 1864. Så det är över 150 år sedan. Och såklart så fanns det ju flera andra begränsningar för kvinnor, både legala och ekonomiska. Men ändå så var dörren på glänt för kvinnor med bra driv, affärsidé, kanske lite kapital, redan i slutet av 1800-talet. Och Sofia Gumelius var en av dessa kvinnor. Hon var hemmadotter från Örebro som vid 36 års åldern har fått nog och flyttat från hemstaden till Stockholm. Och i princip så har hon grundat den moderna svenska reklambranschen så som vi känner till den idag. Sofia kom från fina förhållanden. Hennes storebror Arvid, han var chefredaktör på en lokaltidning. Och han var liberal riksdagsman. Och hon hade en stor familj med väldigt många syskon. De bröderna, de fick ju en väldigt fin utbildning allihopa. Och alla systrar fick en varsin man. Förutom Sofia som var ogift och fick vara sällskapsdam åt först åt föräldrarna och sen efter att de gick bort åt olika svägerskor. Och storebror Arvid som ju var en liberal person med stort inflytande i familjen, han såg hennes potential och tyckte att det var väldigt tråkigt att hon skulle slösa bort sitt liv på det sättet. Så när han fick veta att huvudstadens största annonsbyrå gick i konkurs så föreslog han att hon skulle pröva lyckan. Så, 36 år gammal, med några kronor på fickan, det berättade Johanna Ion tidigare, tog hon tåget till Stockholm. Och året är 1877, så det var några år efter näringsfrihetens infördes. Hon hyrde lägenhet i Gamla stan med två rum. Och där höll, i Gamla stan så fanns ju alla stora tidningsredaktioner på den tiden, så det var nära till dem allihopa. Och hon öppnade alldeles egen annonsbyrå, den nya annonsbyrån, i sin lägenhet. Hon köper in lite kontorsmaterial. Hon skriver brev till alla tidningsredaktionerna om att hon är igång nu. Och Arvid, han står för referenserna och kontakterna. Och den affärsidén hon har, den är väldigt enkel men otroligt effektiv. Kunden kommer till henne med sin annonsidé och betalar för att få den påförd i olika tidningen. Och så sköter hon resten. Och det är egentligen inga konstigheter så som man jobbar idag. Man går ju till en reklambyrå och så sköter de allt. Men på den tiden så var man ju tvungen att ta sin annons eller sin text eller sin idé. Och så får man tvungen gå till varje tidningsredaktion med den annonsen. Och sen så var man tvungen betala för den på varje tidningsredaktion. Och sen så var man tvungen se till att den hamnade rätt. Och att den inte var felstavad och hamnade, såg ut ordentligt.
Så det var ju ganska mycket arbete. Och särskilt om man skulle annonsera landsortspressen. Då var vi tvungna att skicka brev till alla redaktionerna. Och sen så skulle man vara tvungna att hålla koll på väldigt många tidningar. Så är man en stor aktör så kanske man inte har tid att hålla på med det där. Så allt detta meck, det fixade hon via sin smarta affärsidé. Dessutom så tänkte hon ju att vara brygga mellan just landsortspressen och Stockholmsföretagen. Och hon hade ju bra kontakter där via Arvid. Så på det sättet var ju inte hon en besvärlig entreprenör utan snarare tvärtom. Hon eliminerade alla besvär. Ett manuskript och ett enda betalningstillfälle. Det var det som var affärsidén. Och den som annonserade slapp som sagt besvären. Och utöver den här affärsidén så hade hon också en tanke att det är annonseringen, det är reklamen som kommer driva tidningens ekonomi. Och hon hade ju inte fel. Den affärsmodellen är ju det som de flesta tidningar har. Men så var det inte då. Och det är reklamen som kommer göra, annonseringen kommer göra att företagen når ut till kunden. Och det visade sig att de hade alldeles rätt i det. Och affärsidén var hållbar bara i princip från start. Så affärerna började rulla in ganska omgående. Företaget började expandera. Sofia var tvungen att ta in personal ganska snabbt eftersom hon kunde inte både ta emot annonser och springa runt i alla tidningsredaktionerna. Så anställde en springpojke och sen så några kontorister. Och sen redan ett år efter att hon startade så var hon tvungen att flytta till större lokaler för att härbärgera all personal. Sofias personalpolitik har alltid varit väldigt medveten, det var det från start. Hon visste att hon behövde bra, kunnig, pålitlig personal som kunde expandera sin verksamhet. Samtidigt så visste hon att det fanns väldigt många ogifta kvinnor i staden. Duktiga kvinnor som behövde försörja sig men inte hade möjlighet till det. Hon var en av dem, så hon förstod deras situation. Så anställde faktiskt mest kvinnor till sitt företag. Och gav dem väldigt generösa förmåner så de kunde både vara lojala och trogna henne. Och anställa kvinnor och ge dem dessa förmåner, det fortsatte hon med under hela sin yrkesverksamma liv. Sofia, hon har ju inte varit deformerad av branschen som Anders berättade. Utan hon var en outsider. Hon har aldrig jobbat. Hon visste ju inte hur man drev företag. Och hon visste ju inte hur man jobbar med annonsering eller reklam. Så hela arbetssättet experimenterade hon fram. Hon experimenterade med hur annonserna skulle kopieras så man kunde göra så många kopior som möjligt och skicka ut till olika tidningsredaktionerna. Hur de skulle utformas och med språket. Hon har lärt sig i skolan att man skulle skriva rakt och tydligt utan några krusiduller. Så då, det tillämpade hon på sina annonser. Sen så fick hon läsa att i Amerika, där hade man bilder till sina annonser. Så det började hon med. Bilder i annonsering. Efter några år så insåg hon att det finns ingen branschtidning för annonsörer och tidningspersoner. Det fattas branschtidning. Så hon startade en branschtidning för annonsörer och tidningsmakare som hette just Annonsören. Och där så är hon redaktör och skriver om sina tankar kring reklam och marknadsföring. Kanske första exemplet på content marketing. Så expansionen, den fortsätter oavbrutet i princip hela tiden. Och affärsidén som är inte var besvärlig utan att förenkla för kunden, hålla one stop shop, den håller hela vägen. Hon startar ett systerföretag för hon inser att det finns inget ställe där folk i branschen kan köpa tryckpressar, papper, färg. Ingen sånt ett enda ställe. Så hon startar en så kallad B2B-verksamhet för branschkollegor. Total dominans kan man säga.
Så efter ett tag så ombildade hon sina båda företag till aktiebolag och själv blev hon största aktieägare. Och annonsbolaget expanderar även utomlands. Hon ser ju att Sverige öppnar upp sig och världen globaliseras. Och hon menar att marknaden för annonser, den känner inte till några gränser. Så hon öppnar filialer i Oslo och London och lite andra ställen. Och Gumelius annonsbyrå, som hon döper om från nya annonsbyrå till Gumelius annonsbyrå för att särskilja sig från konkurrenterna. När den firar 25-årsjubileum, den bilden kan ni se där borta faktiskt. Där är Sofia i mitten och hela hennes personalstyrka tagen med 25-årsjubileum. Då har den fullständig dominans i hela Sverige. Hon är marknadsledande och hon är marknadsdrivande. Hon är direktör Gumelius. Och som ni ser, de flesta anställda är fortfarande kvinnor. Men hon fick ju fortfarande inte rösta. Och dessutom så kunde hon inte nätverka med sina kunder som hon ville, eller leverantörer eller prospects. För att de flesta klubbar och föreningar var stängda för kvinnor. Och de flesta av hennes kunder på tidskriftstiden, de samlades i publicistklubben. Och där kunde ju inte kvinnor gå med fram till 1885. Och då 85 så ändrade man klubbens stadgar. Och hon sökte såklart medlemskap så fort tillfället gavs. För hon insåg vikten av att nätverka. Och att ha socialt liv var ju inte heller lätt som ogift kvinna. Männen hade ju som sagt klubbar, man hade krogen, man hade föreningslivet. Och kvinnorna var ju inte välkomna där. Och samtidigt så fanns det ju väldigt många yrkesverksamma och framgångsrika kvinnor som Gumelius. Som hade pengar att spendera och de hade åsikter att dryfta. Så hon startade en kvinnoklubb. Där hon och hennes polare festar och diskuterar och har litterära aftnar. Utöver företaget och kvinnoklubben, eller företagen ska jag snarare säga, var hon en stor mecenat. Hon stöttar Fredrika Bremer-förbundet och hon sponsrar arbete med för rösträtt, kvinnlig rösträtt. Hon deltar inte i kampen själv, men hon ger ganska mycket pengar och det är ju nog så viktigt. Och hon delar ut stipendier till kvinnor som vill studera. Och hon är otroligt framgångsrik. Respektabel samhällsmedborgare, men fortfarande kan hon inte rösta. Hon missar kvinnlig rösträtt med bara några år, för hon dör i januari 1915 efter ett långt och framgångsrikt liv. Hon blev 74 år gammal. Och hennes väninna Selma Lagerlöf, som hon faktiskt också sponsrade ekonomiskt, skrev med anledning av hennes död det som om en storfura i skogen hade brakat samman. Marken darrar och gungar under den. Så man förstår att hon betyder mycket. Och Sofia Gumelius, hon var ju produkt av sin tid. Hennes framgång, det var en följd av den svenska ekonomin tagit fart efter näringsfrihetens införande. Och när lagarna som hindrade svenska män och kvinnor från att starta och driva företag stod bort kunde till och med en kvinna som Sofia våga satsa på en egen verksamhet och lita på sin förmåga som entreprenör. Tack för att ni lyssnade. Frågor till Rita. Vet du hur hon tog betalt för sina tjänster? Hon tog betalt? Folk fick komma hon tog betalt? Var det inte så att hon var den som etablerade principen om en procent på bruttobeloppet som kvarstod faktiskt i branschen ända fram till 70-talet tror jag. Det stämmer. Det är intressant faktiskt. En mycket märklig princip som lyckligtvis är över. Jag tror den är avskaffad nu. Kan ju säga mycket, också att mycket av det vi vet om Gumelius har man verkligen fått leta upp i och med att hon brände alla sina brev. Hon bad alla sina väninnor. Likaledes att bränna. Just det. Det finns en bok om Sofia Gumelius som heter Annonsdrottningen som Yvonne Winblad skrev för ett par år sedan. Som vi inte har med oss här, men som vi ska försöka leta upp igen.
Just det. Men arkivet från Gumelius annonsbyrå finns hos oss. Någon vill komma och kika. Finns företaget kvar idag? Det fanns kvar, vet jag, på 70-talet, 80-talet. Men jag har inte hört talas om det på många år. Nej, det lades faktiskt ner. Det gick i konkurs för att man misskötte företaget så. Hon försvann ju där 15. Och sen så tror jag att hennes brorson tog över. Och sen så har det fortsatt ett länge. Men till slut så... Men var ju så innovativ. Men sen så på 80-talet hängde man liksom inte med den nya reklamen. Och då gick man omkull. Jag vet att för några år sedan så var det några kvinnor som tog över namnet Gumelius och försökte starta upp det igen. Gumelius annonsbyrå. Men jag har inte hört något mer om det, så jag vet inte vad som hände. Stort tack igen, Rita.